no fight. Så jag vill sparka av hans ben här och nu. You let the media promote your fight. I done. Dagens Jerringpriskandidat och en gång i tiden elitsimmare slog flera svenska rekord och satsade mot fyra olympiska spel. Satsningen misslyckades, hon hamnade i en utsatt situation som slutade med ett fängelsestraff. Men 2014 blev året hon nådde toppen, fast nu som boxare. Därmed fyra stycken WBC-mästarbälten. Välkommen hit. Tusen tack. Mikaela Destiny Laurén, dagens Jerringpriskandidat. Prova med höger vänster, det sista kraften hon har, där går gången, matchen är slut. Vem har vunnit? Heavyweight champion, Mikaela Laurén! Mikaela Laurén tar hem BBC-titeln, hon är the champ! Skönt, jag satt bra. Alltså, det här fucking snoret är så jävla sek. Jag blir galen. Kolla mitt snor. Du är grönt. Tjockt jävla slem. Jag måste säga att jag är lite orolig. För när man är sjuk och man har haft mycket skador, då är liksom första fokus ligger på att bli frisk. Men nu när det börjar närma sig och jag börjar bli lite friskare och känna att det, liksom, det är ju dags nu. Då börjar de här tankarna komma att jag ska ju faktiskt upp i ringen och kriga. Det kommer smälla. Och hon kanske är duktig. Så jag känner förkylningen sitter ju här. Det är absolut på bättringsväg. Men jag hade behövt 2-3 dagar till för att liksom känna mig helt frisk. Det besvär mig såklart. Men vad fan ska man göra? Där sitter den. Grym vänsterkrok. Oh my god. Gud, de är inte svettas nu alltså. Så det är det här som ändå ger känslan. Att nu är det fight på gång. Man måste lida lite. Ju mer man lider, desto bättre. Desto mer vill man bara ge igen sen. Alltså. Det ska kännas värt när man kliver upp där i ringen. Och nu gör jag det. Det var skitviktigt för mig att få en bra genomkörare som jag inte tränat på en vecka. I och med alla skador och sjukdomar. Det här kommer underlätta otroligt inför morgondagen. Så att nu är det bara att se framåt. Larissa 168. Larissa Rivas. Sierra 157. Mikaela Laurén to the scale please. Mikaela Laurén 154. But she weighed 157. That's not come, okay. Come, just go and talk about that after. How many please? What do you mean after? Alltså, vad är det här? Hon ska ju vara en viktklass under mig, inte en viktklass över. In non-diagonal fights, you're allowed to fluctuate 2-3 pounds. And when you weigh in, you weigh on the right weight. You don't show up 3 pounds overweight. Come. I want to talk to that guy. Come. You don't tell me I pick a fight. Hold on. It's a non-title fight. No, I can talk all I want to talk. It's a non-title fight. You have 3 pounds up or down. It's a law. And if you don't know it, I know it. I've been around long enough. If you don't want to fight, no fight. You asked for the fight. Don't fuck me. I did not ask for the fight. You asked for the fight. For a fight in 154. Right. In 150, no. Yeah, why didn't you get a heavyweight then? You see, this BS I'm not going to take anymore. You allow at least 2-3 pounds up or down. You are aware of that. Now you If you agree on it. Well, get an agreement with her. Yeah. Work it out. Okay, I don't know the amount of BS you're dealing with, but you can at least show me some respect. You haven't given me 1 minute since I got here. I don't have to. I have work to do. Anything. You know, I didn't. Why did you do that to me? You show me no respect, boxer. Seriously, does it matter? You want to take off your clothes? No, no problema. No problem. You know what? I'm gonna give her the weight. I don't care. I'm gonna beat her anyways. Okay. I'm ready. I'll give you the weight. Yes. Okay. Of course.
Ja, alltså också betedde sig som en stor jävla idiot alltså. Men det är för jävligt att man som tjej egentligen ska behöva ta sån här skit. Hade jag varit kille och världsmästare så hade inte jag behövt ta sån här skit. Då hade jag kunnat säga liksom, dra åt helvete din jävla idiot liksom. Så här, bete man sig inte, visa lite respekt. Och vetat att jag hade kunnat fått en stor VM-match någon annanstans. Men som tjej är det jättesvårt att få någon vilja liksom promota en VM-match. Så att det är bara liksom bita ihop och svälja och försöka liksom vara honom till lags lite. Och det gör ont i själen, för det är inte jag liksom. Jag vill inte behandla honom bra. Jag vill inte säga till honom vilken stor idiot han är, men då kommer jag skjuta mig själv i foten. Never met a more disrespectful man in my life. I wish I was boxing you, man. You wish? Yeah, I wish. I would knock you the fuck out. Ta det långt, man. Snälla ni två, låt mig sköta grejer. För att ni bara irriterar honom ännu mer. Det är bättre att jag sköter grejerna. Ja, men jag vet ju hur han är. Nej, alltså jag, på riktigt. Alltså jag vill sparka av hans ben. Här och nu, här och nu. Han säger så här, han bara drar det. Men okej, okay, wait one minute, we're talking. När det blir såna här scener är att han blir så förbannad. Han har så stått, han är så liten människa att han kommer säga så här, fuck it, jag skiter i allting. Och det får inte hända. Det får inte hända. Karim och Robert är så arga. Alltså jag är livrädd för att de ska gå och stöka till det mer och förstöra. De får inte säga att krysta honom. Jag vet att de vill döda honom, dra upp honom i skogen typ. Men det, de måste bara liksom, de får svälja och ta det för att jag vill att den här fighten blir av och jag vill att VM-fighten blir av. That's it. You let the media promote your fight. I done. You don't even talk to me. No, but if you go in the media and decide to badmouth me, hear what? I said the fighter did not make the weight. Yeah, but you keep telling me that I'm disrespecting you. But you know what is disrespect, Mikaela? Boxer, you are. Jag tycker jag ska inte behöva liksom gå på knäna och be om ursäkt och liksom slicka hans röv. Alltså bara för att få matchen att bli av. Men jag har gått igenom sånt jävla helvete för att det här ska hända. Så nu när jag är på mållinjen vill jag inte snubbla. Alltså det får bara inte ske. VM-matchen måste bli av. Away? No. We're not going out until we're ready. In that case, fuck that fun. Because we waited for the bus for 2 hours, and we hardly didn't even get any dinner, Susan. Yeah. But okay. But as long as you know, we're not going out there until we're ready. In that case. Jag har ju varit otroligt orolig över alla mina skador. Alltså först var det i nacken och det är ju väldigt allvarligt. Det är ju ändå boxning man håller på med. Man kan ju faktiskt bli paralyserad eller få en hjärnblödning. Det är ju faktiskt folk som har dött i ringen. Och när en sån skada händer, det är klart att man blir orolig. Så att någonstans i bakhuvudet så var jag lite rädd över skadan. Super welterweight world champion Mikaela Lara. Men det som oroade mig mest var förkylningen. Jag har varit väldigt hängig, jag har haft feber. Tänk om det här går 6 ronder. Tänk om hon är väldigt tuff. Hur ska jag orka? Kör, champ. Njut, här och nu. Men jag kände att nej, ingenting ska få förstöra det här momentet. Det här är liksom, det här är min dag, det här är min tid, det är det här jag har gått och väntat på. Jag ska visa dem att jag är världsmästare och att jag förtjänar den här matchen och att jag kan hantera vilka motgångar jag än har. Kör, Mikaela! It's amazing, I'm the reason, everybody fight. Jag på fötter!
exhausted, barely breathing, holding on to what I need. It's amazing, so amazing, so amazing, so amazing. It's amazing. I'm a monster, I'm a killer. I know I'm I'm a problem. Lugn och fin! Riktiga jabben varje gång! Jaja! Bravo! Vackert! Vackert! Hon vill inte vara med längre! Lugn och fin! Vackert! Bra! Fortsätt! Jaja! Jag fattar inte varför hon inte går ner. Men det är lugnt. Vet du vad grejen är? Fastna inte mot repen mot henne. Allt du behöver göra är flytta. Hon vill bara kramas. Jaja, bra, bra Michaela. Såja, fortsätt jobba jabben, hon är tväröppen. Ja, ja. Hon tog så otroligt mycket stryk. Jabbarna satt klockrent. Jag följde upp med högen. Jag tryckte henne mot ringrepen. Och jag trodde jag skulle få ner henne. Men hon tog så mycket stryk. Det var någonting sjukt alltså. She's turning her back. Hey, she's turning her back. Hon verkligen försöker stå där in i det sista och kämpar på. Jag kände, men gud, hon går ju aldrig ner i backen. Vad är det här för människa? Yes, yes. Vad fan är det frågan om? Hur fan kan hon stå? Jag har aldrig varit med om liknande. Nej, jag vet. Skit i det. Lyssna. Jag trodde hon skulle gå ner. 10 gånger trodde hon skulle gå ner. Hon vill inte vara med längre. Hon klarar inte av det. Hon är ju med. Nej, du hade henne. Men hon vänder ryggen. Hon köper bara tid, för han kommer inte varna henne. Okej? Okay? Kör vi, kom igen. Detta jobb. Ja, ja, fortsätt. Aja, hon är färdig. Fortsätt. Såja. Overhand right. Aja, uppercut. Bra jobbat, Michaela. Såja, yes! Oh, vi ger upp. Hey, what ref? Ref, she doesn't want it. So shy. Det kändes fantastiskt roligt i trash talket, för att det blev en sån succé liksom. Folk bara skrek och det kändes som att jag blev hyllad av publiken. Det var en fantastisk känsla. Någonting som jag inte borde behöva oroa mig för just nu är ifall VM-matchen kommer bli av eller inte. Men det är nog det jag faktiskt är mest orolig över. Boxer har ju krånglat så otroligt mycket. Första matchen blev ju uppskjuten och andra matchen har ju ingenting flytit på. Så att det oroar mig. Kommer jag få kontraktet nu den här veckan som man har lovat mig? Och även om jag får kontraktet, kommer det bli av? Det är det också, många de tror att de kan köra över tjejer och lura tjejer, att vi tjejer är liksom inte smarta. Men jag vet exakt vad han håller på med. Jag spelar bara med, jag är inte dum i huvudet. Utan man kör inte med mig, utan jag kommer få honom att tro att han bestämmer och att han liksom kör med mig. Men det är jag som kör med honom egentligen. Jag ska få honom att fixa den här galan, jag ska se till att det blir av. Och sen kan jag säga till honom efteråt hur jag egentligen tycker och tänker och verkligen ge honom fingret på riktigt. Jag vet inte hur många tårar jag fällt här inne. Jag bara grät. Alltså jag kunde vara ute och gå liksom 100 varv och bara grät.